morgon, Ebba. God morgon. Vad ska vi göra idag? Vi ska gå till... Här är det. Tom. Tomtids. Vad är det för någonting? Som tänkte här museet. Man får röra typ alla grejer. Man får röra alla grejer? Är det inget museum som man måste bara titta på saker? Mm. Det låter superskoj. Vem ska vi åka dit nu då? Mormor. Mormor. Det blir mysigt, va? Och sen ska vi sova över oss mamma och morfar. Där finns det FIFA 17. Där finns det FIFA 17. Klocka ju. Mamma som kör. Ja, ett officiellt god morgon då, eller god förmiddag. Nu är klockan hon är vid 20:20 och vi är på väg till Tomtids. Är jag bak i bilen? Mår du bra? Ja. Har du det bra? Är du laddad? Ja. Laddade. Det är fler som är på väg för att det är, jag vet inte, någon slags kö. Det känns inte så jättekul, men det går nog bra. Innan lunch i lördag. Vad ska man göra? Jag tog i alla fall en råbite. Ska bli smajt. Och en kaffe. Vad gör du där uppe, Ebbad? Han får trappen. Det ser lite konstigt ut, den här trappen. Ska du hoppa, eller? Nej. High five. Oh.
Men då ska vi åka någonstans. Vart börjar han? Nej, fast. Vart ska vi åka? Till Nacka. Till Nacka ska vi åka. Man kan välja. Sådär, nu har vi landat hemma hos mamma och pappa i Nacka. Vi har käkat lunch på Max. Det var inte så mycket av där borta på Tom Dits för Ebbot. Och vart det handlar lite lördagsgodis. Så nu ska vi... Jag ska vara med mig på med en kopp kaffe, det var jätteruggigt idag. Jag tänkte bara visa utsikten på mamma och pappas kök, alltså. Hur trevligt. Sitta och äta frukost och titta på det här. Orkar inte, det är alltså Djurgården på alla sidan här. Så fint. Men nu blir det lördagsgodis, Ebbot har fått en rejäl påse. Ebbot, vill du ha godis eller? Yes! Varsågod. Tack så. Vi ska få av mina först. Ska du ta mina pengar? Ja. Nej, det ska du. Och jag ska få en liten lördagsgodis också. En kopp kaffe som sagt och så lite choklad. Och lite härlig inspårläsning. Det blir supermysigt. Och sen nu klockan 10:03 och vid 5 så ska jag få gå på massage. Så himla skönt. Alltså, de har till och med, det är helt sjukt. De har liksom en massageställe bara ner för gatan. Jag tror att jag vet inte precis, men det är typ... Om man bara går ner hit, jag tror att det ligger lite ditåt eller lite ditåt. Så ligger liksom en villa som har spa. Så där ska jag få gå och bli klämd på. Det ska verkligen bli jätteskönt. Vi får se hur mycket jag lever efter det. Men ses sen. Det ska bli så skönt, alltså jag är så spänd med mina axlar, min ländrygg är helt paj, jag har en mer skulderblad, nacke, käkar, jag vet inte om jag har käkar, men det är spännande. Så det är liksom där, så varför då? Det här är alltså mamma och pappas grannhus, och där är spott, och där är vattnet. Ganska nice. Nu ska vi se också, så jag hinner visa er utsikten härifrån, för den är helt otrolig. Så mysigt. Så mysigt att bo så här nära vattnet. Kanske lite av ett life goal. Vi får se. Men just det här området är inte jättevänligt. Det är mycket barn, det finns inte så mycket barnen nu gör det här, så det är ju ganska taskig lokal trafik. Eller det funkar om man ska inte slussa ut sådär, men om man är på begravslussen är det farligt. 20 år. Men nu ska vi se då. Kolla där. Gula huset. Mamma och pappas hus. De har då alltså utsikten. De har kanske inte så mycket beskrivare. Njuta av spa i Nacka strand. Rekommenderas starkt. Oh, nu ska jag typ
ta mig upp för den här lilla trappan. Släpa mig in i mamma och pappas port. Trycka på hissen och servera mig ett glas rödvin. Ja, kan jag sända mig på en lördag så här. För övrigt så sitter just nu hemma i vår lägenhet så har Maja övernattningsparty med sina tre närmsta tjejkompisar. Tobbe roddar allt. Jag går på spa, han roddar kalas. Tycker ändå att det är en rimlig fördelning på den här lördagen. Vad tycker ni? Så nu är bordet dukat och maten är snart klar. Ska se. Här är det varmheten. Förrätten blir majonnässlingade räkor och på smörstekbröd. Sen ska de ha röta. Vad heter det, mamma? Osoboko. Men jag tänkte då passa på, för jag tror vi ska käka lite lugn med oss. Jag tänkte passa på att tacka för mig för den här vloggen. Hoppas ni har gillat den. Tack så mycket. Glöm inte att trycka tummen upp om ni gillar eller prenumerera om ni tycker om min kanal. Eller både och. Tack så mycket. Hej då!